Nailed it. Hej som allihopa, det är Klara här. Kan ni förstå att det är augusti? Var tog sommarlovet och tiden vägen? Vi började skolan om typ två och en halv vecka. What? Jag vet att jag inte filmat en månadsfavorit på ett tag, men det är för att jag inte riktigt haft produkter jag testat verkligen mycket och verkligen älskat. Men nu har jag satt ihop några produkter som jag verkligen älskat över flera månader eller den här månadens gång. Och tipsar dem för er. Min första favorit är en BB Cream från Smashbox. Och det här är Camera Ready BB Cream med SPF 35. För att den har haft en perfekt färg för min hud då jag har blivit lite brunare. Och den här har verkligen varit perfekt. Särskilt när man bara vill sminka sig väldigt snabbt så går den här jättebra att applicera. Du bara får en lätt täckning men den ändå jämnar ut hudtonen väldigt bra och tar bort liksom rödheter och sånt där. Något som är också bra med den här är att den har väldigt hög SPF. Så om ni letar efter en bra BB cream så är den här verkligen något ni ska testa eller i alla fall titta på. Den är lite dyr, men om ni vill investera i en sminkprodukt så rekommenderar jag verkligen den här. Nästa grej har jag haft i typ över ett år tror jag, eller kanske lite mindre. Och det är Maybelline Fit Me Concealer i nummer 10. Men det är verkligen nu på senaste tiden jag verkligen älskat den. Det är verkligen en perfekt färg för min hud nu. Och även fast den är så billig så täcker den väldigt väldigt bra. Både under ögonen och på finnar och lite rödheter och sådär. Den här är verkligen toppen och den fungerar verkligen, verkligen bra för sitt pris. Så om ni letar efter en ny budget concealer så vill jag verkligen tipsa om den här. Nästa grej är en rouge från Benefit och det här är deras Dallas som ser ut... Det här är en mörkbrun röd rouge som ser ut så här som ni ser. Som jag verkligen älskar, älskar, älskar. Det har varit den enda rouge som jag typ använt under 2 månaders tid. Och den som jag också tycker är bra med den är att den är lite mörkare så den fungerar lite som en bronzer också. Och ifall man bara vill ha en snabb sminkning så är det bara att svepa på den här på hela kinderna och du behöver inte oroa dig över att ha en bronzer för att den här gör hela jobbet. Och den här är ganska dyr men här är verkligen en av mina top high-end produkter och... Nästa produkt har jag gjort en first impression på så om ni vill se den så länkar jag den i... beskrivningen på den här videon. Det är min Real Techniques Miracle Complexion Sponge som är en sminksvamp från Real Techniques. Jag använder inga borstar till mitt ansikte längre eller till min foundation längre för att den här gör hela jobbet. När jag använder den här så ser mitt ansikte helt flawless ut. Jag bara blöter den här och den blir supermjuk och allt går jättelätt att applicera med. Också en bra grej med den här är att den inte är så fasigt dyr heller. Man kan tro att den är som att den är så himla bra. Jag köpte den på craycray.se om ni letar efter den. Nästa grej är också en grej från Benefit. Och det här är The Real Mascara. Det här är en mascara från Benefit. Och jag har verkligen avgjort den här mascaran den senaste månaden. Den här mascaran ger både längd, den ger volym och den gör ögonfransarna jättesvarta. Vilket är 3 grejer jag tycker en mascara ska innehålla. Och i vanliga fall så kanske bara en mascara innehåller en av de här grejerna. Men den här innehåller verkligen alla 3 grejer jag söker i en mascara. Och den är på den lite dyrare sidan, men den är totalt värt det om du vill ha fylliga fransar som blir väldigt, väldigt svarta. Borsten är ganska lång, men det jag tycker om med den är att den har sina så här hår, eller vad man ska säga, över hela borsten. Även liksom på spetsen, vilket gör att det blir jättelätt att applicera på underfransarna. Nu kommer jag på att jag har glömt att tända min andra studiolampa, så jag ska bara göra det. Nästa produkt är en eyeliner från Stila. Och det här är min nya favorit-eyeliner. Ever. Det här är en flytande eyeliner som är vattenfast och jag lovar er att om ni använder den här och inte håller på att gnugga eller någonting på den så stannar den hela dagen. Ingen tvekan om saken. Spetsen är väldigt väldigt smal, väldigt tunn och det går väldigt lätt att applicera. Och även fast den är vattenfast så går den jättelätt att tvätta bort bara med vanlig sminkborttagning. Men den sitter hela dagen som sagt och det är helt suveränt. Ingen hemlighet att jag tycker om NYX Butter Glass. Jag tycker om dem, jag älskar dem verkligen. Men en färg som jag verkligen använt de här senaste månaderna är Creme Brulee. Det här är ett av de bästa läppprodukterna jag någonsin har testat. Jag har läpparna jättelena och det sitter bra och det är helt fantastiskt. Det som också är underbart med den här är att den luktar. Det luktar typ vanilj och bakelser och bara, jag vill äta upp det typ. Jag gör inte det, men jag vill. Nästa favorit är en palett från Urban Decay och det är Naked Basics-paletten. Det här är en palett som innehåller 6 stycken ögonskuggor i alla är matta utom den första som är skimmerig. Och som ni ser är det 6 stycken färger i olika toner av
neutrala färger. Det här är verkligen en to-go-palett som jag skulle rekommendera för alla att ha sin sminkkollektion. Bara för att du kan skapa en fin och festlig look med den, men du kan samtidigt skapa en väldigt neutral och vardaglig look med den. Och jag vet att den svarta färgen kan skrämma många och tänka sig, nej, det kommer jag inte använda. Men den funkar perfekt att använda som en eyeliner om man bara vill ha en lite sotigare look. Bara ta den svarta och you're ready to go. Nästa grej är ett läppstift som jag verkligen använt jättemycket den här månaden. Och det är MAC Cream Cup. Det är ett rosa, neutralt cream sheen läppstift från deras MAC läppstift-kollektion. Cream sheen är min favorit typ av läppstift därifrån, för jag tycker att de är väldigt, väldigt lena och de blir väldigt bra på läpparna helt enkelt. Och vad jag tycker om med den här är att man kan använda den till alla sminkningar. Alla sminkningar. Och jag älskar MAC läppstift i allmänhet, men det här är verkligen min favorit. Så om ni letar efter ett fint rosa läppstift så kolla verkligen in det här. Nästa favorit kommer också från MAC och det här är en av deras paint pots. Jag har färgen Rubens Q och när jag först beställde den här från Kicks hemsida så trodde jag inte att den skulle se ut så här och jag var jättebesviken. Som ni ser i kameran ser den väldigt, väldigt orange ut och väldigt guldig och jag tänkte mer att det skulle vara en naturlig färg. Men sen när jag började använda den så har jag kommit på att jag älskar den så mycket. Jättelätt att applicera, det är jättelätt att använda andra skuggor till den, men den kan också användas för sig själv. Så det var alla mina favoriter den här månaden och juni och maj och april och alla de här månaderna jag inte gjort än favoriter. Så jag hoppas att ni tycker om den här videon och om ni vill se mer favoritvideor så tumma gärna upp den här videon så jag vet det. Hejdå! Och det här är Escadas Born in Paradise. Och jag vet inte vart kartongen har tagit den ligger där uppe. Jag orkar inte hämta den.